Nu följer en sändning av Radio Roslagens sommarprogram God morgon sommar. Steg upp på morgonen innan min dag var riktigt vaken. Hör vilken härlig dag, smög mig på knä till sjön för att se dig bada naken. Oh, vilken härlig. Hejsan, jag heter Mikael Vassara och jag är dagens sommarpratare. Jag kommer från Södertälje. Jag är uppväxt utanför Södertälje i Järna. Och nu med mera bor jag i Kvarn då. Sommaren för mig är ju... Det är alltid det man minns på något vis. Och jag är person som ju äldre jag blir, jag har jättesvårt för vinter och höst. Och så fort våren och sommaren kommer så förändras kroppen och man blir mycket lättare till sinnet. Jag som sagt var uppväxt i Järna. Och det var på den tiden ett ställe där otroligt lugnt och fint. Vi hade mycket aktiviteter, vi hade fotboll, ishockey, friidrott. Allting var mycket enklare då också. Det var, saker och ting var inte så mycket inlåst. Utan man kunde gå ner och spela fotboll på fotbollsplanen om man ville det. Och sen när man hållit på för länge så kom vaktmästare ut och sa åt att man var tvungen att gå bort därifrån. Det var mycket cykla till badet. Vi hade ju Farstanäs då som låg nära. Sen hade vi någonting som inte gärna badet eller låg mot Kvarn. Det var liksom en väldigt trygg och fin omgivning. Sen så jag har ju hemma då, jag är uppväxt i liksom, en alkoholistfamilj då, säger man. Jag kan kalla också för en dysfunktionell familj. Och det handlar ju om att de vuxna inte kan ta ansvar. Och det är någonting som jag själv som vuxen idag har lite svårt att förstå, men så är det med, så har familjer med alkoholism och andra missbruk, och det är ju otroligt svårt för barn att växa upp under sådana omständigheter. Men det viktiga då är det att man blir vuxen när man är väldigt liten. Många vuxna, och jag även med mig själv, som inte tänker man inte så mycket på att alkohol förändrar personer. Och det förändrade min pappa väldigt mycket och min farfar. Och så det var tufft, och men samtidigt så visste man inte, man visste ju ingenting annat. Men vi åkte också väldigt ofta upp till Lappland i Finland. Lång bilresa, 20 timmar om man åkte på en gång, annars tog det 2 dagar. På så sätt fick man ju åka igenom från Stockholm då, upp till Norrland och se hela Sverige den del, ja, Sverige där. Och allting blev ljusare och ljusare ju längre upp man kom, eftersom solen fungerar så. Och då hamnade jag i en annan värld. Jag hamnade i Finland, som egentligen ska vara, de är väldigt likt, men det är en annan mentalitet. Och jag kunde inte språket ordentligt. Jag pratade väldigt mycket när jag var liten. Jag lärde mig mellan jag var 2, 3, 4 år. Och sen så slutade min pappa prata med mig på finska. Han pratade svenska. Och det var ju min farmor som hade varit den som lärt mig finska. Men hon flyttade upp tillbaka. De ville inte vara kvar i Södertälje-trakten. Min farfar ville absolut inte lära sig svenska. Så att de åkte iväg. De åkte upp till Kittle, Finland. Och där var ju verkligen somrarna, solen gick ju inte ner. Det var ju nere i 5 minuter liksom. Och var ljust jämt och renar.
sprang utanför våran dörr. Och det var en ganska märklig känsla att ha djur så nära. Men jag fick vänner där uppe i Lappland, i Finland. Och som sagt, det var en annan värld. Det var ett annat språk. En annan mentalitet. Men den hade jag i mig också, konstigt nog. Så jag har alltid haft de här två identiteterna inom mig. Finsk, svensk. Och nu på senare tid har jag förstått att mitt efternamn Vassar tillhör samesläkt. Och det är ett samiskt namn helt enkelt. Och jag fick faktiskt hem en papper en gång om att jag skulle rösta i sametinget. Men man var tvungen att ha pratat samiska för att få bli person som fick rösta där. Och det hade vi inte gjort. Vi hade ju pratat svenska och finska. Så att, visserligen kunde jag ljugit och sagt det. Men, men det är det här med identiteter och att språket är en viktig del att, som identitet. Så det blir egentligen att jag har tre identiteter inom mig. Och ju äldre jag blir, ju mer fascinerande är det. Och det gör mig mer ödmjuk inför livet också. Att ha tre identiteter fast man är en person. Att få vara här hos dig.
Hej och välkomna tillbaka. Jag heter Mikael Vassara och jag sitter här i vackra Norrtälje och pratar. Det här var en låt av mig som jag har gjort tillsammans med en nära vän som heter Joakim Rogalski. Jag har lite lyxigt här. Jag får sitta och spela min egen musik. Hur kom musiken in i mitt liv? Hur kom låtskrivandet in? Ja, det började som... Jag skulle vara bli poet. Jag vet inte riktigt var det kom ifrån. Jag vet inte om jag hade uttaget läst någon poet. Jag läste poesi, men jag förstod inte riktigt vad det stod. Så jag kommer ihåg det första jag gjorde. Jag skrev en dikt och skickade in till länstidningen i Södertälje. Och så kom den med då. Och sen så efter det så... Efter den att jag hade skrivit den dikten så började jag tänka på hur poesin såg ut. Jag tänkte jag skrev en jättekonstig dikt. För jag ville kolla med dem hur... om de skulle ta med den. Och den dikten kom inte med. Den var bara experimentellt larvig egentligen. Så jag kunde inte lura dem på det. Och det var ju mitt sätt att titta och försöka förstå vad andra människor skulle ta till sig. Och jag fick min första dikt, jag fick en väldigt bra respons på den. Jag fick bland annat brev från en tjej som ville träffa mig, men jag träffade inte henne. Men däremot så träffade jag henne nu 25 år senare. Hon hade barn och familj, precis som jag har barn och familj. Jag var tvungen att titta och se om hur hon såg ut och... Man kan tänka, vi kanske hade blivit ett par. Det är ju så med slumpen i livet. Att man gör vissa saker. Och vissa saker säger man nej till. Och att jag sa nej till att träffa henne. Det har legat kvar i mig hela tiden. Men nu för några dagar sedan bara så fick jag se att hon hade en jättetrevlig man. Och hon hade 4 barn och sådär och... Det hade gått bra för henne. Musiken, textskrivande, kom in egentligen när jag hade slutat med idrott. Jag hade idrottat mellan när jag var 7 till 18 kan man säga. Väldigt hårt, på väldigt hög nivå. Jag skulle vara TV-pucken och jag ville liksom in på de största arenorna. Men jag blev... tråkigt nog stoppad när det gällde TV-pucken. Vi skickade 3 från varje lag och konstigt nog så fick tränarens son åka istället för mig. Och jag visste ju att han inte var bättre. Men jag kan säga att tränarens son, han idag är en väldigt hög chef på ishockeyförbundet. Han blev domare. För mig så, jag slutade med idrotten så fort jag hade druckit alkohol. Jag fick en sån rampfeber. Jag klarade inte av att gå ut längre. Jag visste att det var fel. När man tränar så hårt som jag gjorde, då ska man inte dricka alkohol. Jag hade satt ett stopp och jag hamnade i en otroligt jobbig depression på grund av att jag var så vältränad. Så att om man bara lägger av så kroppen blir väldigt besviken och... Psyket blev väldigt besviken och alkohol fungerade som en... Eftersom jag visste inom mig att alkohol var en snabb lösning. Jag känner det. Men jag hade någonting annat inom mig. Jag ville börja skriva. Som sagt var, ingen hade skrivit i min släkt eller något sånt här. Utan min morfar, han hade på med musik. Utan att kunna någon kunna kunna spela något instrument eller någonting, så köpte jag bara en gitarr och sen började jag skriva dikter och sen försöka tonsätta dem liksom. Jag visste inte alls hur man skulle göra. Jag bara satt och höll på liksom. Jag uppfann mig själv som låtskrivare. Och jag hade en kompis som också var intresserad av, så han köpte en keyboard.